Hej och välkommen till vloggen som är direkt efter förra vloggen som ni såg när vi var i grottan. För nu är vi på väg ifrån grottan. Vi har precis åkt en liten bit bara och ska kolla på en fet dolin. Och en dolin är ett hål som har bildats i marken. För att det har typ fräts. Stenen i marken har fräts under av kolsyrat vatten typ. Det är alltså en grotta som har rasat in för att den är en kalkgrotta. Och det här är tydligen en fett stor sån här. Och sen efter detta ska vi åka till Mo i Rana och chilla fett gott. Så häng med. Hey, what? Det här är den största dolinen i hela världen ju. Oj. Den här är enorm alltså. Här kan man chilla om man vill. Ser ut som ett gruv. Fuck, heter det här. Dit ner kan man gå och i den här grottan så finns det vatten som man kan dyka i. Och det är där personer har dött när de har dykt. Boys, vi ska till Mo. Nu är vi i Mo i Rana och nu har vi varit inne på Biltema. Vad har vi köpt då? En sån här. Inte bara en utan en. Ja just det, två stycken. Och jag köpte en kabinhake men nu ska vi åka hem och jag ska bli först. Inne här på en norsk gallerida eller vad man ska säga. Här har de här brukar kosta 22 hemma typ. Eller ja, 22 brukar de här kosta. Här kostar de 44. Let's go! De har 20% priskutt på frukt. Och frukt är ju fett gott. Vi ska se om vi hittar någonting gott att äta eller köpa eller så, annars ska vi bara dra hem igen. 25 spänn, det är fett värt. Tårta, vi ska köpa tårta. Let's go! I Norge har de den här färgen, det är fett coolt. Potet gul. Nu har vi varit inne och fikat lite här inne på Mo i Rana. Jag köpte en sån fett cool nalle fylld med saft. Nu lägger vi en fet XXL innan vi drar hemåt. Let's go! Nu har vi precis varit inne på XXL. Jag köpte fett nice strumpor, det gjorde alla. Och här killen köpte en påse för han är oljetillverkare. Det var allt för den här vloggen. Tyvärr så gjorde jag inget fint i avslut i Mo i Rana, men vi kom hem säkra, helskinnade och redo för en nya äventyr. Så glöm inte att lägga en like och subscriba så ses vi igen i nästa video. Hej då!